Sen finns det ju, sen finns det ju helt andra folk som går på krogen också. De där, kanske det är de där som har allt vad de kan önska sig liksom. Nej, de är inte riktigt nöjda ändå, va? För att de fattar ju inte det riktigt. Tänker lite så här som med folk som Ulf Brunberg och Per Ström och den där sverigedemokraten, vad heter han? Han som flyttade utomlands för att han flydde från PK-maffian och feministtalibanerna och så här. Ja, men lite sådana vita kränkta män. Krogvisa för vit kränkt man. Jag vill berätta vad som hände förra gången när jag brände mina stålar på en rökig stökig bar. Hela dansgolvet var knökfullt, glättigt, svettigt, bökigt, pökfullt. Precis som vanligt var jag nu riktig kvinnokör. Jag bjöd upp, jag kurtiserade för att i slut få kopulera. Alla jämtor var som vax ut i min famn. Jag fick välja, jag fick vraka, plocka russinen ur kakan. Jag kunde ha en kvinna i varenda hamn utan att ens kunna minnas hennes namn. Men sånt där som bigami, det räknar jag som blasfemi. Så jag behövde finna kvinnan i mitt liv. Jag sökte runt ut i lokalen, jag är noga med moralen. Man får inte vara så satans primitiv. Men det var svårare än jag trodde, för på vad den saken berodde borde varje människa kunna lista ut. Det kan vara trevligt med modeller, artificiella celler, men man vill ha så mycket mer än ett skit. Man vill ha en kärring som kan veta hur. Så bland trängsel, bök och stök, så gled hon in från deras kök, som en ängel nedstigen till denna jord. Och till moderfolkets fasa tog hon upp en Bettex-trasa för att torka rent vartenda litet bord. När hon ställde glas på brickan tänkte jag att det var flickan, hon som skulle bli min maka, fru och tjej. För hon kan städa, laga mat, ha låg lön och diska fat. Ja, detta var ju drömkvinnan för mig. Men tänk ifall hon skulle säga nej. Så jag gick fram och presenterade mig. Ja, det borde väl dubblera mina utsikter och chanser, givetvis. Men hon var inte särskilt villig, hon tyckte väl att jag var prillig, som inte kunde motstå en enkel servitris. Men jag lät inte hejda mig, för alla vet väl att ett nej från en kvinna aldrig är ett riktigt nej. Så jag gick fram och tog ett tag runt hennes ljuvliga behag. Då tog hon fram en burk med vidrig pepparspray. Tack och hej, jag drar iväg till nästa tjej. Men hur jag än försökte fann jag inte det jag sökte. Oavsett min dignitet så gick jag bet. För ingen redan tatt om, så de ut som han med Per Garton. Han den där med terroristskägget som ni vet. Så jag satte mig i baren och beställde in en klaren för att stärka mig och slicka mina sår. Ett nederlag ska man väl ta om man ska vara en riktig karl. Ändå satt jag där och fällde tår för tår. Jag ville bara
vägrar smeka någon kvinnas lår. Men när jag satt här och sårade, var det någon som blev bedårad av mitt mod och vågade stå upp för min gråt. Det var en lång slank brunett med tatuering, med skelett och med en blick så trånande frivol och kåt. Hon slog sig ner på min bänk och jag kände mig så kränkt. De bjöd mig att dra med i hennes hus. Och sen så tittade jag förskräckt i hennes ögon som så fräckt låg tillbaks och sken som tindrande småljus. Hur bara vågar hon att vara så bodys? Va? Hur kan hon vara så plump och taktlös att jag känner mig så maktlös? Hur bara kan hon vara så offensiv? Vad är det här för jävla sätt? Var rakt på sak och läs och berätt och komma här med egna initiativ. Hellre sitter jag och gråter än jag sänker på nedlåter mig och hörsamma och lyda någon med. Hellre sitter jag och tjurar, för på min nomenklatura står att jag minns samvete hur det är man gör. Jag sitter här och dricker upp mina öl. Så det är så. Men vad är nu sensmoralen? Är jag spritt språngande galen? Eller vill jag faktiskt säga något med det här? Jo, lyssna inte till din lust, men till ditt vett och ditt förnuft. Lyssna inte till din åtrå och ditt begär. För om du någonting begriper, följ då dina små principer. Ja, det var väl så du lärde av din mor. Akta dig för nymfomaner, suffragetter och talibaner. Akta dig för kvinnor som bedriver horor. Såna kvinnor kan du lämna åt din bror. Varsågod.